4116, vad säger den? Arean av ett parallelltrapets är 72 kvadratcentimeter. Höjden är 6. Jag skriver här höjden. Okej. Arean är 72 kvadratcentimeter. Bra. Och en av de parallella sidorna är 15. Hur lång är den andra sidan? Så vi skriver 15 där. Och arean är lika med A plus B. Vi kallar den här för B. Multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Okej. Vi skulle räkna ju. Hur lång är den andra sidan? Vi skulle räkna B. Och det finns två sätt att göra. Om vi sätter in direkt nu då, 72 är lika med A som är 15 och därmed B. Multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Så om vi multiplicerar båda led med 2. Med 2 så får jag 144. Är lika med. Om jag det här är 1 nu. Om jag multiplicerar höjden är. Jag glömde. Glömde att höjden är 6. Så om vi dividerar båda led med 6 också. Med 6, dividerar med 6. Så får vi 144 dividerar med 6. 144 dividerar med 6. Så är vi 24. Så. Den här blir 1 nu då. Så är det 15 och därmed B. Och då subtraherar jag med 15 båda led. Då har jag B är lika med 15, 24 minus 15. Då blir det 9. Så 9, B är 9. Då pratar vi om centimeter. Vi pratar om centimeter. Så, det finns ett annat sätt som jag så. Utan att sätta in allting på en gång. Har vi arean är lika med A plus B. Multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Om vi multiplicerar båda led med 2. Så får vi A plus B. Multiplicerar med H. Är lika med 2A. Ser ni att vi har nu B, den som vi skulle befria. Så om vi dividerar båda led med H. Så är det 2A. Dividerar med H. Är lika med A plus B. B, den som vi skulle räkna, så om vi sätter båda led med A, så har vi 2A, vidare med H, minus litet A, är lika med B. Den här blir 0. Nu är det bara att räkna B. 2, arean är 72, dividerat med höjden som är 6, dividerat med, så det här med arean som är 15. Så den här blir 3. Och 72, det är 2, dividerar med 3, 2, då är 26. Varför det blir 26? Nej, 12, 4. 24. 1, och sen 12. 12 dividerar med 3, 4. Och så 24, då får vi 9 centimeter. Så, det kan man göra på det här sättet också.